Hej! Vi är i Nice, Frankrike. Och just nu är vi hemma hos något av Fredrik och Malins kompisar. Eller kompis. Som heter Pontus Färnerud. Och han, jag är inte så där jätteinsatt, men han är tydligen en så här väldigt, väldigt duktig fotbollsspelare. Han har spelat, både han och hans bror har så här spelat i många så här europeiska storlag. Vi har precis spelat lite fotboll och ja, det är inte så stor chans. Men idag så är det dags. Efter mycket påtryckningar, både från er som tittar, men också från den svenska regeringen, så är det dags. Jag har utlovat en Q&A och jag har fått in super mycket roliga frågor. Jag kommer inte hinna svara på alla denna gången, men bara fortsätt att fråga. Skriv frågor i kommentarsfältet, för att jag tycker det är jättekul. Så here we go. En fråga som jag jätteofta får, det är om mina hörlurar. Och det är faktiskt så här, jag är super nöjd med dem. Jag köpte dem i, alltså jag beställde dem från Kina. Så att jag tror jag betalar 400 eller 500 spänn för dem. Men det är så här, det är superbra kvalitet. De är, alltså det är så här, det är riktigt bra så här ljud och de är så här, ja men de är så här rejäla liksom. Till och med en snubbe i en så här elektronikbutik som frågade mig vad jag hade köpt. Ara baklänges, den kille som heter Andrea som frågade. Guess who's back? Back again. Okej, nästa fråga kommer från Andreas. Och den frågan är så här: om jag skulle kunna tänka mig att springa en mara baklänges. Nästa fråga kommer från Andreas. Som undrar om jag skulle kunna tänka mig att springa en mara baklänges. Och där måste jag säga nej. Alltså fy. Vad det skulle vara jobbigt. Alltså det. Jag vet att det finns folk som springer så här milen baklänges jättefort och sådär. Men det är, nej är svaret där. Sen nästa grej, det är ju den här grejen om jag tänker göra något riktigt fett kring avsnitt 100. För jag har gjort 99 vloggavsnitt nu, vilket i sig är skitroligt. Men jag har en grej planerat. Och det var faktiskt Johanna som kom med idén, som i sin tur hade fått idén från Therese Lindgren. Men jag tar det sen när det blir 100 avsnitt. Grejen är att det kommer inte bli något så här superfett. Och det är inte därför som det liksom har dröjt. Men nu det så här, jag har inte lagt upp någonting nu på 3 veckor tror jag. Och det är inte därför jag håller på med det, utan det är mer för att jag, så här, jag har jobbat skitmycket. Och sen nu är vi i Nice, jag har liksom inte haft tid att spela in någonting. Men det kommer att komma ett roligt avsnitt. Simon frågar, hur stavar man till Eurythmics? Bra fråga, Simon. Jag säger att det är Eurythmics. Jag vet inte. Fan, googlade. Oh, jag fick faktiskt en fråga om den här grejen. Jag har haft med i ett par avsnitt innan vi håller på att säga armhävningar och plankan och sådana grejer. Så fick jag en fråga av Rut. Det är min mamma. Som undrar liksom så här hur jag så här håller på och håller så här kontinuerligt upp på träningen och så här, vad det är som för att jag påminner om det. Och det är faktiskt att jag har en skitbra app i telefonen som hjälper mig att påminna mig om när jag ska göra det här. Annars hade jag aldrig gjort det. Jag tycker det är skittråkigt. Oh, den här frågan. Hur kan du alltid vara så glad? Det är ju en sjukt stort missförstånd. För grejen är att jag är verkligen inte alltid glad. Men det är så här, alltså för det är verkligen så här, för mig, alltså att göra ett vloggavsnitt eller liksom så här vara kreativ, så kräver det att jag är en sån super bra så här sinnestillstånd där jag är så här glad och positiv och så där. Så det är därför som jag alltid är glad och positiv när jag gör ett vloggavsnitt, för att de andra dagarna när jag är sur och tråkig och liksom irriterad på någonting, alltså då hittar jag inte inspirationen till att ta upp kameran. Det är ofta som jag tänker så här, bara, varför filmar jag inte det där liksom efteråt när man har kommit över det där. Så att jag är verkligen inte alltid glad. Jag är förmodligen precis som alla andra. Att man har sina bra dagar och man har sina dåliga dagar. Det är en kille som heter Carl som frågar, varför lägger du ner så mycket tid på dina vloggar? Och det är en väldigt bra fråga. Den frågan har jag ju fått av många förr.
Men jag tror det handlar lite grann om att jag så här, jag vill göra någonting som jag själv känner att jag kan stå för. Alltså som jag tycker så här, men det här är snyggt nog och jag känner mig ändå nöjd med det. Samtidigt som jag vill ju att det ska så här, ja, men jag vill inte att det ska kännas oäkt, utan jag vill att det ska så här, återspegla dagen, hur det har varit. Så jag tror det är nog därför. Och sen så är det här, vet, när man sitter och pillar och så bara så här, ja men åh, det hade varit coolt att gjort det där också, eller gjort det där också. Sen tycker jag det är roligt, det är därför också. Jag tyckte det var tråkigt, jag har ju inte lagt ner så mycket tid på det. Ja. Sen den en av de vanligaste frågorna som jag får, det är så här, vad har du i din ryggsäck? Alltså så här, vad har du för utrustning? Alltså vad har du för kamera, vad redigerar du i och sådär. Och den frågan, alltså den kommer ta för lång tid för att gå igenom nu när jag sätter upp alla de här grejerna. Plus att jag har en liten överraskning som jag kommer att göra då i, inte nästa avsnitt, men nästa avsnitt igen. Som jag är så taggad på för att berätta. Det ska bli riktigt, riktigt kul. Men jag tänker att så här, det här känns ändå lagom. Så är det så att det är någon fråga som inte har blivit besvarad, så kommer jag besvara den i en ny Q&A. Och har du någon mer fråga som du funderar på nu, skriv den i kommentarsfältet. För jag tycker det är jättekul med alla frågor som jag får. Men nu är det faktiskt dags för mig att bolla tillbaka ett par frågor till er. För att nu har ni suttit och kollat igenom hela denna Q&A. Och då är fråga nummer ett. Var detta roligt? Ja, nej. Ska jag göra det igen? Kommentar. Sista frågan. Det är så här, alltså som jag sa i början av det här avsnittet, så är det så att jag har inte liksom kunnat, jag har jobbat jättemycket och därför så har det inte blivit att jag har kunnat så här filma en, så här, en vlogg för en dag. Men däremot så har jag filmat mycket under då hela veckan, som det framförallt var då hade, vi hade ju så här SM 100 km och sen hade vi night run och sen efter det åkte vi till Mandelman. Och det har jag ju filmat under hela den veckan. Och då är min fråga så här. Jag gjorde ju förra året efter Helsingborg Marathon, så gjorde jag liksom som en liten så här, ja men som en liten story där jag så här körde och visade upp hela den veckan vad vi hade gjort och vad som hade hänt och sådär liksom. Och då är min fråga, ska jag göra det med detta också? Eller ska vi bara så här gå vidare? Kommentar i kommentarsfältet. För att inte det ska bli för långt, så tycker jag vi så här, vi håller det där. Och som sagt, jag är jätteglad för alla kommentarer och alla frågor och sådär, så bara fortsätt med det. Nu ska vi mysa lite till här i Nis och sen så kommer vi hem till Sverige igen och då bara kör vi på som vanligt. Tills dess, hej!